morgon älsklingar. Jag har bara legat i sängen hela förmiddagen. Jag skulle egentligen ha varit först på gymmet och sen så skulle jag ha poddat med Zäta och sen skulle jag ha klämt in ett snabbt möte efter podden. Men när jag vaknade så hade jag så ont i magen och jag bara kände så här: nej, det här är någon slags stressmage. Jag måste lyssna på min kropp nu, jag måste ta ledigt. Så att jag bokade av allting och har bara legat i sängen och jobbat. Så det var kanske inte så bra, jag har legat och svarat på mejl och sånt där. Men nu känner jag mig lite, lite bättre och jag ska nu på en fotografering med ett företag. Och jag vet inte riktigt hur mycket jag kan filma från själva fotograferingen. Jag ska försöka och göra det bästa jag kan. Men det är i alla fall därför som ni vet, jag höll på igår och packade. Jag har med mig här min, jag ska visa, jag är så duktig. Nej! Jag har med mig steamer, lite smink, lite kläder där i botten. Och så har jag med mig kläder här. Alla de här ska jag ha med mig. Och jag ska ha med mig min väska. Gud, det här blir jättejobbigt. Så att nu drar vi. Oj, vilken ljusröst jag fick. Drar vi. Nu har vi precis käkat lite lunch och ska börja fota. Jag tror att jag ska börja med att ha den här tröjan på mig. Superfin. Jag har aldrig använt den tidigare för att det blir så jobbigt så här med BH:n under, ser ni? Men det kan ju fotografen säkert ta bort i Photoshop, tänker jag. Nu kör vi! Upp! Bra! Och den här sköna axeln. Oh, just det. Det hade alltid varit fel. I, alltså, L. Det behöver inte täcka hela, tycker jag. Nej, alltså. Alltså den här tröjan, den blev jättefin på fotorna. Den var söt, eller hur? Jag kan länka den här under videon ifall jag hittar den. Från Zalando, jätte gullig. Jag måste bara hitta en BH som passar. Sådär. Nu ska jag ta mig vidare till United Screens. För att jag behöver hjälp att fota en grej. De har sagt att de inte kan hjälpa mig att fota, men jag åker dit ändå och frågar dem på plats. Alltså, vad är detta? Det liksom snöar ute. Igår var det ju så varmt så att folk gick runt utan jacka utomhus. Det löste sig. Emily som jobbar här, hon ska hjälpa mig att fota. Vart tog hon vägen? Jag har träffat Sara och Jennifer från, som har en ny YouTube-kanal som heter Du ser inte sjuk ut. Precis. Så jäkla bra som då. Ni har lagt upp videos redan. Ja, två stycken. Vi har nyligen startat kanalen. Så tredje avsnittet kommer måndag. Bra. Och så står han i bakgrunden. Ja. Ja, jag är en gäst. Avsnittet på måndag. Exakt. Ja, det är. Hur mycket betalar han för det då? Ja, precis. Han reklamerar. Han gör marknadsföra oss. Insnäkt. Ja, verkligen. Vi pratade några gånger i Sverige. Vad händer med din YouTube-kanal då? Min? Ja. Nej. Nej men gud. Nej men va? Nej men gud, jag blev jätteförvirrad. Först och främst blev jag förvirrad för att den här klockan är två. Men, och så blev jag så glad. Bara, åh gud, nu jag har ju jättemycket tid. Och sen så insåg jag att jag har inte ställt om den här klockan. För klockan är ju tre. Och sen så skrev Anders ett sms till mig att vi behöver en paus. Då blev jag jätterädd, men han skrev inte det, utan han skrev nu har vi paus. Alltså att de har paus på jobbet, de har någon konferens. Men gud, så jag blev så rädd och så blev jag glad eftersom jag trodde klockan var två. Och sen så blev jag ledsen för att klockan var tre. Och så blev jag ledsen för att nu ska Anders ha en paus igen. Men så var det inte så. Okej, nu så ska jag då hem. Jag är jättehungrig. Vi käkade lunch med, alltså där på fotograferingen. Men jag är jättehungrig ändå. Så jag funderar på om jag ska åka hem och... Jag borde köpa någonting och käka på vägen hem. Men jag vet inte vad det skulle vara. Jäklar, titta svampen. Alltså shit, vad stor den har blivit. Kommer ni ihåg att jag skickade hem såna söta små underkläder från Alando, från Zalando. Det här för någon kväll sen, i helgen var det va? Nu har de kommit och hoppas att de är fina. Jag tog faktiskt överdelen i två olika storlekar. För jag vet inte vilken storlek jag är. Oj, vad liten den här trosan såg ut.
Nu så ska jag äta tacos, för kommer ni ihåg att vi käkade tacos igår? Anders la det i små fina matlådor. So that's the plan. Herregud vad gott. Det här är det bästa jag vet. Men alltså var inte den här så fin? Föreställer jag också blåa trosor till. De var en storlek för små så att jag måste skicka tillbaka och byta dem. Men han var så himla fin tycker jag. Hjälp utav den här produkten som heter PuffMe. Den finns att köpa på lyko.se. Vet ni vad? Jag satt och var svinhungrig och bara, men gud vad ska jag käka till middag då? För att när jag åt upp all taco till lunch, det knackar på dörren. Ett bud kommer med den här stora korgen. Det första jag ser är en stor limpa. Alltså limpa är det bästa jag vet. Det finns bestick här i, men framförallt det är Go Green som har skickat. De har nya såna här veganska färdigrätter. Jag har ju testat såna här färdigrätter från Go Green tidigare. Och nu är det två stycken nya. Plus att det finns alltså jordgubbar, massa kiwi som jag kan ha i min smoothie bowl, avokado, mango. Alltså, gud vad nice! Och det här är persilja va? Jag är inte så bra på det här med där. Men så nice. Det luktar supergott det här. Och jag måste visa er det här. Finaste boken. Just det, jag har byxorna öppna. Den finaste boken som jag har klickat hem. Boken om mig heter den. Och tanken är inte att den ska, alltså det här är inte en bok som ska handla om mig, utan jag kommer ge den här boken till min mamma. Och så är tanken att hon då ska fylla i den. För det är en sån bok som man fyller i. Typ som man hade när man var liten, ni vet. När man lät sina kompisar fylla i. Men det här är istället 300 sidor som mamma ska få fylla i. Så hon kommer ju inte kunna göra det liksom över en dag eller över en vecka så där, utan hon kommer ju ha den här boken hemma. Och typ när hon har lite tid över så kommer hon fylla i. Och det här, alltså den här boken... Gud, jag känner redan att tårarna är på väg. Men jag känner så att den här boken, det kommer vara typ min käraste ägodel. Alltså resten av mitt liv, tänker. Jag kommer ha hela min mammas historia i den här boken. Jag kan läsa upp lite olika så här rubriker. För det funkar så här då, att det är tomma sidor och så högst upp så står det någonting alltså som man ska fylla i. Usch, det här till exempel. Det här är det viktigaste jag vill säga till mina släktingar i framtiden som läser det här. Mina förhoppningar för mina... Men gud. Oh, mina förhoppningar för mina barn och deras barn är... Och så ska mamma då fylla i vad hennes förhoppningar om mig och min bror och våra kanske framtida barn är. När jag ser tillbaka på mitt liv... Nej men gud. När jag ser tillbaka på mitt liv... Är det här en av mina favoritperioder? Tänk vad fint att få läsa liksom sin mamma. Mammas favoritperiod. Alltså förstå. Tycker ni att jag är överdriven nu? Alltså, men grejen är att jag har själv ingen så här dödsångest. Jag tänker aldrig på att jag själv ska dö eller min egen död. Men däremot så gråter jag varje vecka för att jag är så rädd att mina föräldrar ska dö. Och för att Anders ska dö. Så det är ju en jättekonstig grej att stå och prata om. Nej men gud alltså, vad händer? Ja, men jag tänker så himla mycket. Jag vill inte att det ska hända. Och det finns ingen anledning att jag ska gå ut och tänka på det liksom nu. Men förstå att bara ha hela sin mammas... Jag ska ge en sån här till pappa också. Jag ville bara beställa hem en först för att se hur den såg ut och liksom läsa inuti. För det gick inte att läsa på Adlibris. Tänk att ge den här till mamma och sen när hon har skrivit klart den och få läsa den. Åh... Oh. Gud, men gud, alltså, herregud. Oj, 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 oj. Den här kan jag verkligen rekommendera. Den var svingod. Nu måste jag olja ansiktet och mina tandblekningsskenor i munnen. Så att ni får lite överseende med hur jag låter och ser ut och sådär. Jag tänkte svara på en dagens fråga bara. Från Julia som undrar... Ifall jag stör mig på att det görs reklam för saker inom mina videor som inte är veganska. Och svaret är... Ja, jättemycket. Jag hatar när L'Oreal annonserar på min YouTube-kanal. För att jag tycker att L'Oreal är falska. Eller vad man ska säga. Så jag kan känna så här att typ, de
de kommunicerar liksom i sin marknadsföring och sina pressmeddelanden och hur de pratar med influencers som mig och sånt där, så säger de att nej men gud, vi ska aldrig testa på djur, och nej, vi vill alla djurs bästa, och vi jobbar mot liksom djurtestning. Men sen så ändå så väljer de att sälja sina produkter i Kina som testar på djur. Och för mig så är det så här. Ifall jag... Nu blir det här liksom en metafor typ. Ifall jag skulle ta en sten och ge den till Anders och säga så här: Anders, kasta den här stenen i ansiktet på Malin. Och så gör han det. Då är ju jag lika skyldig som Anders. Alltså förstår ni, det är inte... Då är ju inte jag oskyldig sen när Malin gråter och blöder från hela ansiktet. Då är det ju inte bara Anders som har gjort fel, utan det är ju lika mycket jag, ifall inte mer mitt fel. Och det är det jag menar med L'Oreal. Nej, det är inte de som testar på djuren, på kaninerna. Men de tar ju sina sminkprodukter och ger till Kina och säger här, okej, men testa på djur. Och de betalar för djurtesterna. Alltså det är ju L'Oreal som betalar för dem. Och därför så tycker jag att L'Oreal är falska. Det känns så töntigt att säga att ett företag är falskt. Det är det jag skrattar åt. Det är inte kul att man testar på djur. Tack så jättemycket för att ni tittade idag. Vi ses imorgon igen. Peace out.